Om någon hade sagt till mig för 3 år sedan att köra en miljövänlig bil så hade jag väl inte direkt tänkt på att det skulle vara med batteridrift. Men det har man ju fått tänka om nu när man har fått börja köra det här, så inser man ju verkligen att det är ju faktiskt en stor miljövinning i det hela också. Även inte bara min personliga att det är tyst och så vidare, utan det är även faktiska miljöpåverkan som förbättras också. Det är väl ett måste för oss alla på denna jord att vi ska bli bättre om vi ska finnas kvar, för att vi kan inte hålla på som vi har gjort. Kraven från beställaren ökar ju hela tiden, och då gäller det för oss att haka på i den takt vi bara kan. Den funkar exakt lika bra som en dieselmotor driven. Den har ju samma lyftkapacitet, den har samma effektivitet, den går lika fort. Jag har aldrig lyckats köra slut på batteriet ute i produktion. Nej, men det är en helt klar en arbetsmiljöförbättring. Alltså, det går tyst. Man är mer utvilad om man kommer hem på kvällen, slipper stå i dieseldunket och motorn står och slamrar och går. Jag var monterade ett garage. Jag lyfte dit alla väggblock och takstolar och allting. Och då var det väldigt märkbart hur mycket tystare det var. Att vi kunde kommunicera mycket bättre med varandra. Det är väl då jag riktigt hajar till att oj, vad bra det. Jag har provat andra märken än Hiab, men kommit fram till det att rent körmässigt, hydraul, allting, så service funkar, allting funkar bra med Hiab nu, och det finns helt enkelt ingen anledning för oss. Jag har provat annat, men det finns ingen anledning att köra annat än Hiab. Helst de här dagar när det börjar vara varmt och solen skiner och gassar, så behöver man inte ha några varma hörselkåpor på huvudet, utan man kan stå i tyst och lugn och ro och köra sin kran. Och bara njuta.